Men vi lämnar det till den minnesstund som kommer att vara på många ställen i landet den sjunde. Bland annat här i synagogan. Då är det tid för den tysta minuten i att minnas offren. Idag är vi här för att strida mot lögnerna och antisemitismen. Och det gör vi bäst i bön. Sätta press på vårt land, sätta press på FN, sätta press på EU. Det är mitt budskap till er. Det är en väldig, just nu så är det strålkastarljus från alla håll och kanter på varenda litet dugg som Israel gör. Och sin militära kapacitet betalt av Iran alltihop. Och sen då när Israel tröttnar på att ständig raketbeskjutning, tröttnar på att låta 60 000 av sina invånare från gränsbygderna leva evakuerat som flyktingar inom landet någon annanstans, och Israel då agerar, då är det Israel som granskas och granskas och granskas och kritiseras så fort det finns minsta chans. Israels territorium invaderades av terrorister, så har aggression spritts mot Israel. Det har gått som vågor, ringar på vatten av judehat, även i Sverige. Och det som vi har sett i Sverige, hur judehat, antisemitism väller fram över gator och torg i stad efter stad, vecka efter vecka. Och inte bara i städerna utan även på sociala medier. Man har bombarderats av antisemitisk prat och föreställningar. Jag ska bara säga det. Vi har några vänner från judiska församlingen ibland oss här. Vi är väldigt tacksamma för det. De kommer att berätta för sina kamrater i församlingen att vi står upp för Israel. Som de som packas upp kanske av Iran, jag vet jag. Men de har en resurs. Svenska judar har en resurs. Och det är vi som kallar oss kristna här i Sverige. Det är vi som måste stå upp för dem. Och varför? Därför att det står i den här lilla boken, i min bibel här, säger den svenska översättningen, men den hebreiska texten betyder att de ska Herren förgöra. Vi vet att Israel är kallat att vara till välsignelse för hela världen. Låt vara leva, penina, men
ditt land och inför ögonen på ditt folk som du förde från Egypten. Du har gjort ditt folk Israel till ditt folk för evig tid, och du, Herre, har blivit deras Gud. Ande, så att det är du som har ordnat det mötet för oss allihopa. Du har ju sån omsorg om ditt folk Israel. Så du har samordnat och gjort allting till det bästa. Du är otrolig helige Ande, för du vill förhärliga Fadern och Sonen. Du förhärliga Gud genom Israel, som vi läste här. Tack för att människor ser vad som händer i Israel och förstår att Gud är med dem. Ingen nation i världen kan krossa Israel. Och vi ber att hedningarna i vårt land ska inse och förstå detta när de ser vad som händer där nere. När alla går emot dem, men du är med dem.